vi här med Thorengruppens lagkapten Viktor Öberg. Umeå Scandic Cup började på onsdag, ni inleder på torsdag mot Sparta Prag. Hur går tankarna inför den här matchen? Det ska bli kul. Det blir ju ganska mycket matchande nu i och med att vi hade matcher igår i DM och mycket matcher i helgen, så att det ska bli kul att bara få börja sätta lite mer mönster i vårt spel och få lite mer trygghet i det vi gör. Ni förlorade med uddamålet mot Dalen i DM-finalen, gjorde en bra match. Vad tycker du om er insats? Jag tycker den är helt okej, men jag tycker samtidigt det känns som att vi har betydligt mer att ge och det finns mer att ta av, så att det var en bra värdemätare och ja, det vart en undermålsförlust, men jag tror att vi har mer att ge. Mm. Det är mycket grejer i spelet som är värt att ta med i fortsättningen också. Ni känns bättre, starkare fysiskt i år än förra året. Ja, dels det, men även så känns det som att vi har en helt annan trygghet i år än vad vi hade i början av förra säsongen när det var så mycket nytt. Så att, det känns annorlunda i år. Sen gjorde ni klart truppen mycket tidigare år än förra året. Förra året så satte ni truppen efter sommaren och år inför sommaren. Kan ju också vara en del i det. Ja, i fjol så kom det ju spelare fortfarande i mitten på november liksom. Så det var inte ens klart när säsongen började. Vilka grejer kommer ni att jobba med mot Sparta Prag? Har ni pratat någonting om den fighten eller har det varit fokus DM-finalen fram till nu eller? Nej, alltså vi har några punkter som vi jobbar med jämt egentligen. Sen det vände förra säsongen så har vi som en ganska fast agenda med vad det är vi ska jobba med. Så att vi kommer fortsätta att trycka på de grejerna och göra dem ännu bättre hela tiden. Mm. Är det några grejer du vill berätta om eller? Nej, vi sparar dem lite. Vi sparar dem, så det är bara att se Thorengruppen på torsdag. Får man se vilka grejer det är som ni jobbar med i spelet helt enkelt. Ja. Önskar vi lycka till. Tack så mycket.